beror på att brottet har de mått de har. Det är 400 meter långt, ungefär. 165 meter brett. Och största djupet, precis när ni kommer fram här, i sjön, ungefär 60 meter. Och en lagom skrovlig bergvägg gör att det blir inget eko. Ljudet rullar inte runt, utan det bryts så fint mot den bergväggen. Så skulle man, med vind stilla, folket är tyst, släppa en 5-krona på scengolvet, så hörs plinget för normalt hörande som sitter på översta raden. Det innebär att mobiltelefoner ska helst vara ljudlösa och avstängda. Och man ska inte börja prata för ögat med sin granne, för det är så många som hör. Och sitta still på sin stol, för börjar man gnissla med den så hörs det ganska bra också. Och en provkonsert fick man till här 1993. Det var första gången som det var musik här. Och sen har det växt undan för undan. Och nu ligger vi någonstans runt 30 föreställningar per år. Det är ungefär vad vi klarar av. Från slutet på maj till början på september. Thank you.
Står Lisanne borta vid hallen? Jag går. Kanske inte så många som förknippar Barbie med den här låten, men den kommer från en film som heter A Star Is Born med Kris Kristofferson. Jag var 10 år när mamma och jag gick och såg den. Otroligt sensuell och fin.